Bara får göra när man kommer in på en audition. 1. Vara otrevlig mot juryn. Har du varit med, Jan, förra året? Nej. Ja, det var att jag skallig och skäggig och lika ful som bad. Inte så bra att inte vara förberedd. Det är svensk mästare i pappersflygplanflygning. Aha. Fly on the wings of love.